Ni lyssnar på Bamse-podden, världens starkaste podd. Jag heter Kalle Lind och jag har läst Bamse med viss regelbundenhet sedan 1979, när jag var 4 år gammal. Mitt emot mig sitter tvillingsystrarna Mimmi och My Arvidsson. Välkomna hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag frågar er vad jag frågar alla andra gäster. Hur ser er relation till Bamse ut? Ja, jag skulle väl säga att den är väl riktigt, riktigt god skulle jag säga. Vi har läst Bamse i 30 år i alla fall. Det låter ju bra när man säger det, men det låter också extremt gammalt. Du tycker att du låter extremt gammal för att du är över 30? Ja, det tycker jag. Ja, men jag förstår vad ni säger, men hur gamla är ni? 32. Ja, sen har jag läst, sen tidigt 90-tal har ni läst Bamse. Ja. Och varit prenumeranter. Ja, på det viset att det var väl en förälder som stod på för prenumerationen i början. Och ni betalade inte den själva? Nej. Det var ingen veckopeng där. Men och nu för tiden så är ni då författare, manusförfattare till Bamse? Ja, det blev liksom så. Ja. Ja. Ja, vi ska berätta och prata mer om hur det blev på det viset. 2014 så skrev ni till tidningen Bamse med ett förslag på en ny figur till Bamse-universet. Ja! Mm. Martina Vildkatt hette hon. Precis. Det var så det började. Det var 2014. Jag har faktiskt brevet som ni skrev här. Nej! Åh, men herregud, Du har inte läst det här sedan 2014? Nej, det kan du inte ha gjort, för det har legat på Bamse-redaktionen sedan dess. Åh, jag blev alldeles... Jag kan inte faktiskt spara det. Ska du läsa högt vad det står? Åh, jag blev emotionell. Martina Vildkatt. Martina bor egentligen inte i Kullarna, men har släktingar där som hon besöker ofta. Martina talar teckenspråk eftersom hon varit döv ända sedan hon föddes. Detta gör att hon aldrig pratar, men hon tänker mycket istället och är väldigt glad och positiv. Hennes bästa vän är hennes lillebror som brukar tolka åt henne när de umgås med andra. När han inte är med brukar hon alltid ha med sig papper och penna så att hon kan göra sig förstådd. Men hon är även duktig på att hitta på listiga sätt att visa vad hon menar med gester och ansiktsuttryck. Martina tycker mycket om djur och älskar att rida. Bakgrundsinfo har vi skrivit också. Jag/Vira har baserat namnet och karaktären på 2 döva systrar som jag är bekant med. De heter Marta och Stina och älskar också hästar. Så Marta och Stina blev Martina. Ja, jag tyckte det var så smart. Ja, väldigt kreativt. Oerhört. Men det var intressant här, du sa jag/vi. Som avsändare på kuvertet så står det bara M. Arvidsson. Ja. Och på en liten lapp så står det Mimmi och My Arvidsson, sporadiska Bamse-prenumeranter sedan 1995. Och i brevet står det sen, jag har baserat namnet och karaktären. Vem av er var det egentligen som skrev brevet och ritade den här figuren Martina Vildkatt? Nu kommer det fram. Martina Vildkatt var väl en... Jag kan inte säga vem av oss som kom på henne först. Det var ju liksom att vi tillsammans under flera, ganska lång tid tänkte att visst hade det varit coolt att ha en döv karaktär i Bamse. Mm, precis. Och sen var det väl någon av oss, jag kan inte se vem som sa det först, som tänkte, men tänk om vi skulle göra en karaktär bara för skojs skull och basera den på de här 2 kompisarna till oss, och Marta och Stina. Och sen tror jag det var jag som ritade. Och sen kan det vara du som har liksom spånat vidare på det och rullat vidare själva storyn till vem hon kan vara. Ja, för vi hade ju den här karaktären liksom på, ja, den låg väl på någon hylla i hjärnan någonstans. Och sen dök ju den här figurtävlingen upp. För det var så det var. Ni skrev inte bara det här helt spontant. Bamse-tidningen utlyste just en figurtävling. Ja, och vi insåg att vi har ju en karaktär. Och så tittar man längst ner så står det någon åldersgräns för hur gammal man får vara för att vara med. Nej, det gjorde det inte. Så då dividerade vi ganska länge. Ska vi våga skicka in den? Mm. För ni var egentligen lite för gamla, tänkte ni? Ja, jag tänkte så. Vi var ju 23 någonting då. Så tänkte jag,
Det här är ju inte riktat mot 23-åringar, tänker vi. Men samtidigt, vi tyckte ju väldigt mycket om karaktären också. Mm. Och det kändes som att den hade passat så bra i en Bamse-historia. Mm. Och ligger den hos oss så kommer den inte hamna någonstans. Så tänkte, men vi kör på chans och skickar in den så får redaktionen göra vad de vill med henne. Ja, precis. Då får de kasta den om de vill, men det har vi i alla fall gjort. Det har vi i alla fall försökt. Så. Men jag tolkar det lite grann som att ni pratar om er som ett sorts kollektivt jag. Ja. För ni verkar ju inte alls vara överens om vem det var som skrev det här brevet. Mm. Nej, det har vi glömt. Eller jag ser ju... Se på handstilen. Mm. Ja, på handstilen så är det ju... Där är ju dina gen och dina konstiga den. Mm. Så det är ju My som har skrivit brevet. Precis, men jag är säker på att det inte var jag som liksom kom på bakgrundsinfon till henne. På liksom det här med brorsan och resten av... Det vi hade. Nej, det var väl du som skrev och sen så tillsammans så diktade vi ihop vad det skulle stå. Mm. Kan jag tänka mig. Precis. Det verkar på alla sätt som att era hjärnor är lite sammansmälta. Vi är ju en organisation, brukar vi säga. Vi delar på en hjärncell som hoppar emellan. Mm. Yes. Men idag så tillhör ni de personer som regelbundet skriver manus till Bamse-serien. För som sagt, 2014 presenterade ni figuren Martina Vilkatt. 6 år senare, 2020, debuterar ni som manusförfattare med äventyret Bamse och den blå regnbågen. Ja. Och då uttalar ni er i pressen, jag tyckte det var fint där, om er förtjusning över att det var Lars Bellsten som ritat detta äventyr. Och det är ju tecken på att ni är den sortens läsare som har suttit och inte bara liksom läst själva serien. Ni har också noterat vem det är som har ritat och skrivit. Oh ja. Mm. Och du är bäst på det, My. Ja, känner igen i alla fall vilka tecknar det där. Mm. Men det är så himla intressant när man läser serietidningar, särskilt från de serietidningar som kanske först riktade till de lite yngre. Man hittar nya sätt att uppleva serietidningar. Och när man blir äldre och läser Bamse, det som jag tittar framförallt på då, det är tecknarstilen, för jag älskar serietidningar och olika stilar och hur liksom bilduppbyggnaden och allt sånt där. Och då märker man ju av att det är en distinkt skillnad mellan Bamse-figurerna beroende på vem som har ritat. Det tänkte man inte på när man var liten, liksom, att Bamse kunde se olika ut. Liksom. Det där är Bamse, det där är Bamse, det där är Bamse. Mm. Det där är Lars Bellstens Bamse, det ser man på ansiktsuttrycket. Det där är Thomas Holms Bamse, för det ser man på ögonbrynen och så vidare och så vidare. Och just Lars Bellsten, det är dels någonting med ansiktsuttrycket och sen att han får själva Bamse-figuren att bli så söt och nallebjörns lik. Läste jag i tidningen att ni uttalat det om. Och det här att ni har sån koll, att ni har suttit och läst Bamse så noggrant och så, det tyder ju på att ni har suttit och analyserat den här serien ganska noga. Har ni någonsin blivit kallade Bamse-nördar? Vi kallar oss själva för Bamse-nördar. Ja, så att svaret gav sig självt. Ja, vi har en Bamse-nörd-kompis också som är 1 år äldre och bor i Uppsala. Shoutout till Katta, om du lyssnar på det här, för det är hon säkert. Och hon har ju prenumererat på Bamse hela sitt liv. Och det är henne vi ringer till när det kommer nytt nummer. Och Katta, har du läst senaste numret? Det här händer! Mm. Så det är ju, uppmuntrar ju varandras Bamse-nördighet. Vilket är jättekul. Det är bra faktakollar också. Är det något man är osäker på så brukar man kunna kolla med henne. Liksom, okay, vet du hur det var med de här barnen? Gick de i samma skola som Bamse-tvillingar eller var någon annanstans? Så kan hon gå och titta efter i sitt bibliotek och återkomma. Liksom, nej, så här var det på så här var det. Mm. Så hon är lite konsult även alltså redan på manusstadiet? Bamse-konsult låter som väldigt bra titel nu. Ja, men det kan vi säga att hon är. Men innan ni slutgiltigt skickar ett manus till redaktionen så kollar ni med Katta. Jajamän, så får hon kika liksom om det är någonting. Utifall det är någonting som vi kanske minns fel. Så att det får inte bli kontinuitetsmisstag till exempel. Hon är ju även språknörd. Hon arbetar som översättare i vanliga fall. Så hon är ju väldigt duktig på att den här meningen kanske ska ändras lite grann där. Och vi gillar ju också språk och gått svenska på högskolenivå. Så det är, fan, det här ska vara så bra som möjligt. Nu svor du i Bamse-podden. Jag får om ursäkt. Kan hända den bästa. Mm. Men det här är väldigt spännande tycker jag. I en intervju så kallar ni också inte bara för Bamse-nördar utan också för fangirls. Mm. Och som vi har varit inne på här, ni har läst Bamse i princip hela ert liv.
Och Bamse-serien har ju funnits då sedan, är det 66? Ja. Bamse-tidningen firar ju då 50. Det är ju därför vi gör den här podden. Ja. Den kom alltså 1973. Och det har gjorts åtskilliga berättelser om Bamse och det har presenterats en oerhörd massa figurer och stämningar och teman och så. Mm. När ni sätter er för att hitta på nya Bamse-äventyr, vad är det då ni tar fasta på? Alltså, är det särskilda figurer eller särskilda ämnen? Oh, det är väl lite olika. Jag tänkte säga detsamma. Det är liksom vad man har på lager. Liksom har man en, vill man skriva något om en specifik karaktär? Liksom att, oh, nu var det länge sedan jag läste någonting om Lily Sixten och Happ. Då kanske man tänker, men det skulle vara roligt att skriva en serie med dem. Eller om den, oh, det har en idé på en story som ungefär hur, vad ska för tema och budskap. Men så har man inte någon karaktärer till den riktigt än. Så kan det kan vara lite olika. Precis. Vilka är era favoritfigurer? Oh, det är vargen och jag gillar Skalman. Där är ni i alla fall oense. Eller jag gillar vargen också. Men inte jag, riktigt lika mycket. Ska jag välja en, då väljer jag vargen. Mm. Och måste jag välja en så väljer jag nog Skalman. Nej, men vargen är den som har... Men vargen är så himla, himla bra skriven. Liksom, som karaktär och backstory, allt möjligt är så himla rätt med den karaktären. Och det är ja, väldigt bra lyckat. Yes. Mm. Men då pratar ni nu som läsare. Men om man tänker vilken figur... är roligast att berätta om? Oh, alltså, måste jag erkänna att Skalman är rolig att skriva. Just för att han får använda så byråkratiskt och orimligt svårt språk. Mm. Och det är, visst, det är en tidning för barn. Men de andra karaktärerna, de förstår inte heller vad han säger alltid. Så det är lite okej. Okay, liksom. Det är meningen att man inte riktigt ska förstå vad Skalman säger ibland. Ja, Bamse och Skutt är väl där vid... vad man skulle kalla ställföreträdande barn. Ja, men det kan man säga. Alltså de får ställa de frågor som barnet, läsaren, förställer. Så får man det förklarat för sig. Ja, så det är ju roligast med att skriva Skalman. Ja, precis. För då får man tänka till det extra. För det ska, det ska vara lagom svårt, det som han säger. Eller så får det vara jättesvårt. Mm. Och så förstår ingen vad han säger. Det är också. Det blir också roligt. Ja. Men då är det som dialogförfattaren i parten och Skalman är roligast att skriva repliker till. Ja. Mm. Men är han så bra att använda som huvudperson i ett äventyr? Det kanske han är. Det är en väldigt bra fråga, för tekniskt sett han är ju lite, hur ska man säga, engelska uttrycket OP på det viset. Att, overpowered som precis. Det heter på engelska. Ja. Är han med i ett äventyr, då är det ju oftast han som är lösningen på problemet. Så ibland när man kommer på ett bra äventyr... så tänker man att vi måste hitta sätt att inte ta med Skalman, för annars kommer det här bli för lätt. Annars blir det lösningen. Han är alltid en del av lösningen. Så på det viset är han väl... han är tacksam att ha med om man behöver komma på ett lätt svar och slut på en story. Men vill man att det ska vara... ja, men tänk om jag vill att Lille Skutt ska få komma fram och göra någonting. Vara duktig och vara svaret på en fråga. Då kanske man inte kan ha med... då kanske Skalman är upptagen med någon uppfinning. Eller så har vi alltid hans mat och sovklocka. Så att han kan bli, man kan göra honom fullkomligt värdelös om det som man måste det. Men det känns också som att man får inte använda det för ofta. För då börjar man hata den karaktären. Utan finns det... ibland måste man tänka, okej, kan vi lösa det här utan att ha med Skalman? Mm. Men ibland så är det ju roligt att ha med Skalman. Så man ska ju använda honom, men med måtta. Andra figurer som är roliga att jobba med? Ja, vilka har vi jobbat med nu då? Men alla har ju någonting som gör att de är extremt ikoniska och roliga på sitt sätt. Men Lille Skutt är ju rolig därför att han kan vara så cynisk och negativ, men ändå liksom följa med i händelseförloppen ändå, trots att han gör det väldigt klart att han inte tycker om någonting. Så han är ändå med på svängarna. Så det är ju roligt att ha att göra med. Jag gillar ju Lille Skutt för att han är ju realisten på något sätt. På ett sätt och vis. Bamse är ju idealist. Liksom. Man kan sträva att vara Bamse. För att han står ju för väldigt bra saker och bra ideologier.
Men det kan vara väldigt svårt för en vanlig människa att kunna relatera till Bamse för att han är så bra, han är så duktig, han är så snäll. Ja, det är svårt för ett barn att leva upp till Bamse. Ja, jag tror det kan... De flesta av oss har ju ingen farmor som kan göra någon under honom. Nej, och då har vi Lille Skutt som är lite mer mänsklig, han är lite mer relaterbar på det viset. Han är den som säger ifrån Bamse, nu är du faktiskt dumsnäll. Och liksom den här kritiska rösten som man kanske... kan känna igen sig lite grann att ja, Bamse, är det där särskilt smart att göra? Är det inte lite för snäll nu? Och Lille Skutt är den som oftast blir rädd och det liksom, då är det liksom lite mer okej att vara. Okej, man måste inte vara modig som Bamse, man kan vara lite, ja, lite försiktig som Lille Skutt. Och, så jag tycker att Lille Skutt är lite lättare att relatera till och det gör honom också lite... lättare att skriva. Ja, mm. Jo, han är ju på något vis, som du sa, en vanlig människa. Alltså, ja. som är rädd och skeptisk och sådär. Han är ju inte alltid sympatisk. Ja. Mm. Alltså, även i Rune Andreasson säger ju, alltså, det är ju ofta, det är Lille Skutt som är mest skeptisk till att vargen verkligen har blivit snäll. Ja. Det är han som alltid vill straffa folk som har gjort fel. Och det är han som tycker just att Bamse är dumsnäll när Bamse ändå, som den idealist han är, vill låta udda vara jämnt. Mm. Alltså Skutt är ju... ja. Inte alltid är någon sympatisk om vi närgranskar honom. Ja, så det är väl kanske det som jag säger. Som, det är lite tack vare Lille Skutt som det blir en ganska bra soppa, eller vad man ska säga. För de komplementerar varandra så bra, Lille Skutt och Bamse. Ja. Vi har liksom den idealisten och sen har vi realisten. Och på något sätt så är de ändå bästa kompisar. Mm. Så det är, ja. Vi tycker om Lille Skutt som, vi tycker väldigt mycket om Lille Skutt också. Ja, nästan lika mycket som Vargen och Skalman. Oj. Men nu pratar vi, alla figurerna jag nämnt, det är egentligen någon som har funnits med i Bamse-galleriet sedan första början. Ja. Bamse, Lille Skutt och Skalman finns ju från dag ett och Vargen dyker ju snart upp och är ju länge huvudfienden innan de till slut lyckas göra honom faktiskt till en good guy. Men ni nämnde inte Bamseungarna till exempel? Nej, precis. Det är väl... Jag älskar ju att skriva Bamseungarna. Ja, det är... precis. För det är ju så, de har ju väldigt tydliga personligheter. De är ju trillingar, men det är ju väldigt lätt att se. Jag menar, Nallmaj är den starka, modiga. Brum är lite känsliga, artistiska. Och sen har vi Teddy som är lite logiska och gillar kunskap. Ja, det är väl egentligen... ungefär som Trojkan, Skalman, Skutt och Bamse. Ja, om man tänker på det beviset så ja, faktiskt. Ja, liksom, Brum är konstnärlig, det kanske inte Lille Skutt. Men i övrigt så är de ju, har de ungefär samma dynamik. Mm. Ja. En blir starkare vid underhållning. Ja, men det faktiskt. Jajamän. Åh, nu kommer det fram här. Det har jag faktiskt jag har inte tänkt på. Det blir liksom en egen liten trio. Mm. Fast, ja... Brum och Lille Skutt är ju nästan raka motsatser mot varandra, men liksom på de, men Nallemaja och Teddy, de är ju perfekta spegelbilder av Skalman och Bamse. Mm. Undrar om det var medvetet. Mm. Mm. Ja, detta kan ni fundera på. Men jag tycker det är intressant. Ni är då läsare sedan barnsben och nu får ni själva då möjligheten Att tränga in och göra vad ni vill med det universum som någonstans finns i ert centrala nervsystem som ni är marinerade i. För jag bara gissar nu, ni får säga om jag har rätt eller fel, men att när ni sätter er för att skriva serien så vill ni väl återskapa det där som en gång fick er att tycka så mycket om serien. Mm. Ja, jag tror att var huvudet på spiken där, ja. Ja, troligen. Det som gör att just det är så roligt att skriva för Bamse och inte för till exempel Kalanka, det är ju för att det jag verkligen älskar med Bamse är att det finns en kontinuitet till the lore, eller liksom det Bamse har en historia som de håller väldigt som de är väldigt lojala till. Tar man till exempel Kalanka, där är det inte så, det är många olika manusförfattare och de följer inte nödvändigtvis samma historia. Kalle har har väl kanske 120 kusiner i det här laget som man har träffats i ett
i en serie och sen aldrig igen. Medan i Bamse är det en ny karaktär som introduceras, så är det oftast en karaktär som faktiskt stannar. Och man lägger inte till plötsliga släktingar till exempel i Bamse, utan han har ett tydligt släktträd med vilka som hör till hans familj. Och saker som har hänt för i en serie för 10 år sedan kan dyka upp senare. Så det är, och det, då är det ju tacksamt, om, det är väldigt tacksamt att skriva ett manus till en sån typ av, ja, vad ska jag säga, miljö där man vet att det här räknas. Mm. Men det är intressant det ni säger nu, och det stämmer väl. Alltså, Rune Andreasson var ju ensamskapare till den här serien i ganska många år. Mm. Och jag vet inte hur noga han var, men han var väl relativt noga. Det var ju trots allt han som hittade på allt, ja. Så att han kunde väl någonstans komma ihåg ungefär hur han tänkt sen tidigare. Så han höll ihop sitt universum ganska mycket. Mm. Och sen då från 90-talet, när fler människor har kommit in som manusförfattare, så är de flesta, precis som ni, är ju gamla Bamse-läsare och har ju en ganska tydlig uppfattning om hur de vill att det ska vara, hur Bamse-universet ser ut. Ja. Och på det viset så håller man vissa saker intakt. Och jag vet ju att bland era kollegor manusförfattare så finns det ju folk som äntligen ska jag få skriva om Sabelsork, för att honom läste man om som barn, men han var med alldeles för liten. Ja. Nu ska jag få komplettera universet. Mm. Ja, men precis. Så har ni några favoritskurkar? Åh, det är bra. Så. Ja, jag får ju inte säga vargen, för han är ingen skurk längre. Nej, men precis. Det får du inte, det faktiskt. Blir... Det har du redan sagt. Det. Ja, precis. Det var roligt att du sa Sabelsork, för det är ju en skurk som inte är med så jätteofta. Men är ju liksom en slags kompetentare variant av sjörövarna, eller Buster och hans gäng. Så Sabelsork är ju liksom, han är ju bra. Mm. Han är bra. Och, ja, med honom så då får man ju skriva riktiga äventyr som har, liksom, där det finns lite spänning på riktigt. Ja. Om man jobbar med sjörövarna, då blir det väl lite mer slapstick. Exakt. Lite mer, alltså... De är ju ganska ofarliga, ja. Även för ett barn. Mm. Man ska skratta åt dem, man ska ju bli rädd för dem ungefär, det är på den nivån. Även när Captain Booster blir arg och skäller på sina medrövare så skrattar man ju som barn åt honom, för att ja, de är han liksom... framstår som lite fånig. Mm. Precis. Men Sabelsork är bra. Sen har... Jag måste ju nästan säga Reina Räv där. Ja, och det är konstigt, för det är ju ändå en karaktär som man inte själv växte upp med. Som när man väl såg honom på framsidan så tänkte man, vem är det här nu? Vad är det för en karaktär? Och de gjorde en ganska stor deal av när han dök upp också. Men gud, vilken bra ny introduktion till när det kom till skurkar i Bamsevärlden. För han är lika som Skalm på det viset, att han får ha ett annorlunda språk. Han är ju utmärker Renats språk. Ja, kanske inte lika mycket på att han pratar komplicerat som Skalm, men man märker att det här är en karaktär som är, han var bara smart, som är intelligent, inte bara liksom, vargen kunde vara listig, men det var inte något som definierade honom. Det är något som definierar Reinar, i och med att han är extremt intelligent. Vi ser det i liksom, jag ser det, han är med, om man ser honom i Mickelborg. Han har litteratur som jag som 7-åring hade inte vetat om vilka de här författarna är. Men jag som 30-åring vet absolut att det här är ju djupgående litteratur som han är involverad i. Och han får dessutom inte riktigt misslyckas lika mycket som andra tuffingar Bamse får göra. Han får vara lite läskig. Han är hotfull på riktigt. Precis. Mm. Och det var jätteintressant. Jag önskar att han hade dykt upp när jag var liten och läst serien, för det hade absolut blivit din favorit åt mig då också. Men ja, det är liksom det är det, för att han är så intelligent, och men samtidigt, ja, man vill göra honom rättvis. Ja, precis. Det får inte bli... man vill att han ska behålla den här integriteten om att vara den absolut smartaste och kanske mest motfulldaste skurken som vi har Bamse idag. Mm. Han är ju en sorts typ som dyker upp då och då i populärkulturen. Han är ju det kriminella geniet. Ja. Som Charles Ingvar Jönsson i Jönssonligan. Ja. Och så.
Alltså som kombinerar en högfungerande hjärna med en lågfungerande moral. Exakt. Och som väl rent av som trivs med tanken på att ställa till det för andra. Mm. Det finns ju som något sadistiskt av kanske hos Renat. Ja, precis. Jag är ju fruktansvärt nyfiken på. Nu kommer jag till min skam inte ihåg vem det är som har skapat Reinhard. Vem är det? Joakim? Jag tror det är Joakim. Vi tror att det var Joakim Gunnarsson. Han kommer att vara med även han i den här serien så han får bekräfta eller dementera. Hemskt gärna. Men jag är ju hemskt nyfiken på för vargen hade ju en extremt detaljerad och väldigt välskriven bakgrundshistoria. Mm. Och jag tror inte vi ens har, jag tror inte ens vi har kikat på Reinhard. Vart kommer den här karaktären ifrån? Mm. Vad har han varit med? Vad har gjort? Vad är det som har skapat Reinhard där? Så det är jag fruktansvärt nyfiken på att om vi någonsin kommer få reda på det. För det är ju, det finns ju liksom ett det finns ju en fördel att en sån här... Att hålla mysteriet uppe också. Ja, att behålla mysteriet lite grann om vem Reinhard Räv egentligen är. Men samtidigt vill man ju veta. Ja, precis. Men du är ju inne på någonting väsentligt där. Alltså, ju mer du vet, desto mer förstår du, desto mer lär du känna. Och då kanske resultatet blir att han blir något mindre hotfull. Mm. Och, alltså om vi börjar sympatisera lite för mycket med Reinhard så blir han ju inte... lika ondskefull. Och det kanske är en effekt man vill åt, men man får vara medveten om det. Det är ju en bra poäng för Krösus. Ja, jag ska bara säga också, Rune Andreasson, han väntar ju med att skriva vargens bakgrund tills vargen faktiskt blivit snäll och blivit en figur vi hyser sympati för. Mm. Sen har förlåt, vi... Krösus. Ja, Krösus Ork, där är ju en bad guy som också är... Ja, på något sätt vis är han liksom en blandning av... Han är lite Reinhard på det att han kan vara hotfull och sånt där. Men sen har vi också här den lite komiska delen av Krösus Ork också. Men på det stora hela så ska han ju framförallt bara symbolisera liksom kapitalismen. Det är absolut värsta med kapitalismen på något sätt. Och, girigheten. Ja. Mm. Och honom, vi har ju fått en backstory på honom. Han hade ju ganska lite ledsam barndom han också. Men... så jag tycker nästan att han vargen fick man ju väldigt mycket sympati för från hans backstory. Krösus fick man det var lite synd om honom men på grund av de valen han gjorde liksom, det var ju liksom han var dålig från början om jag får säga så. Det var inte lika mycket att han förbannade nästan sin omgivning, mer att han hade från början så var det mycket girighet som styrde honom och det var väldigt mycket, även om han försatt sig i situationer som kanske pushade honom åt fel håll, så gjorde han inte riktigt lika mycket motstånd. Man såg ju i vargens bakgrund att han ville ju inte vara elak, han försökte ju göra sitt bästa för det liksom. Sen när han faktiskt var liten, för han fick ett jobb som springpojke, alltid var bra. Men sen var liksom hans miljö och liksom människor runt omkring honom som i stort sett pushade honom tillbaka ner på botten där du ska vara hemma ungefär. Krösus, han hade liksom, han var ju mest bara avundsjuk. Mm. Liksom att det var ju liksom inte så mycket, nu var det ett tag sedan jag läste Krösus backstory, men det hade att göra med att han hade en bror som var duktig i skolan som alltid fick en slant för att han var duktig. Och Krösus var inte duktig i skolan och fick aldrig någon slant. Och så blev det liksom att han fick sån, att han hyste som avsky till sin bror. Och att han till slut gör någonting ganska, ganska rejält elakt mot sin brorsa. Jag tror han fick honom att... Var det inte Krösus som satte sin brorsa i finkan? Oskyldigt! Ja, men så Krösus, han har liksom en helt annan typ av bad guy där. Mm. Och, vilket är också intressant att se att visst, det kan vara flera karaktärer som är, liksom, har definitionen skurk, men det kan vara helt olika saker som har lett om den vägen. Så det är ju intressant att man är noga med att alla är inte likadana. Alla kommer från olika ställen. Mm. Ja. Det är ganska djupt för att vara för ganska djupa teman är för att vara för liksom barnserie. Mm. Ja, liksom den här personen är en skurk, citationstecken, för att
Han växte upp under hemska förhållanden och folk var väldigt elaka mot honom. Den här personen är skurk för att han blev avundsjuk på sin bror som hade en mycket lyckligare lott i livet. Och sen har vi Reinhard som fortfarande inte vet vad det är som har skapat honom. Mm. När man är på djup och bredd och rikedom och så om vi tittar på Bamse-serien rent genremässigt så är det på ett vis jättemånga genrer inom ramen för en. Om vi tittar på hur Bamse ser ut i början, alltså när det skapas på 60-talet, och det är den här trojkan, då är det ju en äventyrserie. Ja, då är det ju, de åker till månen, det är undervattensäventyr, de åker tidsmaskin, de är i vilda västern och sådär. Och så ganska tidigt så trängde sig sociala frågor in i serien. Vi pratade ju lite grann just om vargen då, världsmästaren i elakhet som successivt går över till den ljusa sidan genom att behandlas som en människa eller som en varg. Och Krösus Sork, som ni sa, han är ju liksom en kapitalist karikatyr. Och sen på 80-talet så gifter ju sig Bamse. Just det. Skaffar fyra barn. Ett av barnen får glasögon. Ett har någon form av funktionsvariation. Brummar. Jag vet inte vilken diagnos. Ja, de lämnar det lite osagt. Någon typ liksom på autismspektrumet eller något sånt där. Ja, det är min tolkning också, men jag tror aldrig att det har sagts rakt ut. Nej. Utan det är någonting som vi själva får gissa oss till. Och sen längre fram då, sen börjar ju Bamsebarnen skolan. Och då träffar vi bråkstaken Burre. Vi träffar Björna Li som har adoptivföräldrar. Och på senare år, som ni var lite inne på, Lille Skuts bror Happ har ju dykt upp. Och han har adopterat en son tillsammans med sin man Sixten och så. Och då har ju som nya teman kommit in. Och sen så parallellt, åtminstone som Bamse-tidningen skapas då 73, så finns det ju också de här med renodlat komiska serierna. Ofta Jansson och husmusen som bråkar om farmors gunst eller så här. Det brukar vara kanske tre sidor och så här. och sen så hela tiden har ju Bamse regelbundet träffat häxor och troll och jambolajer och andra liksom sagogestalt och så här. Så Bamse-serien är ju alltså på en gång en äventyrserie, en fantasyserie, en humorserie, en serie som tar upp social problematik. Vad är Bamse-serien för er? Ja, jag tycker ju, jag står ju i läget med att jag gillar nästan mest. Jag gillar ju äventyren. Och jag gillar de här lite slice of life faktiskt, som utspelar sig. Det var det jag menade tidigare när jag sa att jag tycker väldigt mycket om att skriva om unga trillingarna. För att skolmiljön, den är ju liksom, det är ju något som alla kan relatera till. Alla har gått i skolan och de som läser Bamse går förmodligen i skolan. Så då, jag tycker det är lite roligt att utforska liksom dynamiken och sånt som kan hända på en skolgård och liksom och för barnen. Då är det inte så stora. Det är inte som att de ska ut och rädda världen eller någon professor i Afrika eller så där, utan då är det liksom, det är väldigt smått, men det är, jag tycker det är nöjsamt att skriva och att läsa när det är de små problemen liksom. Att när någon som är kär i någon i en klass men vet inte hur man ska berätta det, eller att det är någon som blir mobbad eller sånt där, tycker jag om. Men jag tycker även om de stora äventyren. Så man behöver lite båda kopparna till. Jag tror när jag var liten var jag nog väldigt dragen till de äventyren som var lite läskiga, de som var liksom lite mer spänning i sig. För de ville lite häxor och spöken. Ja, men precis, gärna någonting där man, precis, där man visste, som liten då, hur kommer man klara det här? Hur går det? Kommer någonting hända? Så de serierna, jag hoppas jag kunna göra något liknande även nu som vuxen. För det är ju framförallt till ens yngre jag man vänder sig till när man tittar efter. Ja, men vad vill jag se i Bamse? Vad skulle My 7 år tycka vore intressant att läsa i en tidning? Så man försöker väl se till den sidan av sig själv och plocka fram det som skulle se bra ut på i serietidningsformat. Leva upp till sitt yngre jag. Ja. Men de äventyr ni har skrivit, vilka genrer har ni främst verkat i?
om ni själva får sätta en etikett, om jag tvingar er. Ja, alltså de som vi har fått lite så här, i och med att vi frilansare nu, så kommer det ju lite uppdrag till oss, vill ni skriva en sån här serie. Så det är inte alltid som vi hittar på från grunden själva. Till exempel, vill ni skriva en serie om bombning, ja, då blir det ju en slice of life liksom, i skolmiljö. Då blir det svårt att göra ett stort äventyr av det. Men det är ju den blå regnbågen, det är ju definitivt äventyr på det. Och det var ju ett första publicerade äventyr. Jajamensan. Och det var ju liksom, jag tror den berättar ganska mycket också om vad vi tycker om. Det är ju, det ska vara lite mysterium. Den blå regnbågen skulle egentligen vara lite läskig. Det skulle vara lite läskigare, minns jag. Men vi hade så svårt att komma på ett bra slut, för det är lätt att komma in liksom att bygga upp det läskiga, men sen ska det få liksom ett bra sammanhållet slut också, och då hade vi ingen riktigt bra svar på varför den där blå regnbågen var där och det den gjorde, så ja, men då gör vi på det här viset istället. Det är liksom, det är en bok, det är en annan värld, och sen så det blev lite ett misstag, lite tok, och så. Och sen löser vi det. Men utöver det så har vi liksom, det är ju bara tre som har kommit i tryck. Och det är ju liksom, det är den blå regnbågen och sen så är det Lilleskutt blir utlåst. Mm. Och det är ju i alla fall lite så här, det är ju en lite roligare. det går vi ju från vår äventyrs preferens. Ja. Men vi fick ju den där idén och den var ju så rolig så vi var tvungna att skriva ner den. Ja, precis. Lille Skutt är barnvakt åt suddan. Och så springer han för att hämta morötter till sin kaka. Och låser dörren igen. Och går baklås. Och han är, det är det som är så roligt att skriva Lille Skutt också. Att han är ju så hispig. Han har ju sånt där domedagstänk. Så liksom, vilket jättehemskt att behöva leva med det för Lille Skutt, men det är jätteroligt att läsa om och skriva. Ja, och efter att det här har hänt så springer han till Skalman och Bamse och de är inte där. Nej. Och när han kommer tillbaka till stubben så är dörren öppen igen. För då har vargen varit framme och dykat upp låset. Ja. Men med ett krok. Mm. Ett trick han lärde sig under sina kriminella dagar. Yes. Och då får ni ju in det här. Alltså, du nämnde ordet lore innan. Mm. Ja. Alltså att det finns en sorts i Bamse-universet. Mm. Att det finns ett antal uppsättningar. Det finns saker som... Det finns backstories, det finns... figurer och så. Så ni påminner även unga läsare om att just det, vargen har inte alltid varit snäll. Nej, precis. Ja. Jag tycker att han får gärna ha det lite som en superpower, att, liksom, att han en gång har varit elak och brottslig, och att det kanske finns kvaliteter som man kan använda även idag när han är snäll. Mm. Det tyckte jag var ganska skönt att liksom kunna ge vargen det. Mm. Och särskilt i en serie med Lille Skutt, i och med att Lille Skutt fortfarande inte riktigt litar på vargen. Precis, det är något som man återbesöker ganska konstant i Bamse-serien. Lille Skutt hör till den gruppen av folk på kullerna som fortfarande inte riktigt är helt hundra på att vargen är helt snäll. Jag kan acceptera att han är med i gänget och sånt där, men jag tänker fortfarande vara lite anti. Så det känns viktigt, men tänk om man kunde få en serie med Lille Skutt och vargen där vi får ett exempel på att vargen kanske är snällare än vad du tror i Lille Skutt. Det här är mitt exempel. Så, lite. Sen får ju Lille Skutt, med tanke på att vargen och Lille Skutt, första gången de träffas så är det för att vargen vill fånga in Lille Skutt och äta upp honom och hans syskon. Så man förstår ju varför Lille Skutt inte är så här jätte... chill runt vargen. Just det. Det där är ju verkligen en rest av det unga Bamse. Alltså om man läser riktigt gamla Bamse-äventyr så reagerar man ju då ofta på att det är lite brutalare och mörkare än vad vi kanske vill tro. Alltså just att där är det ju uttryckligen så att vargen vill äta Lille Skutt. De är ju fortfarande djur på det viset. Mm. Att vargar äter kaniner. Ja. Och det där är på tal om så här, lite mörkare Bamse-serier, så är ju Mörgelgluff ett jättebra exempel på det. Mm. Berätta om Mörgelgluff för oss som inte har honom helt aktuell. Ja, nu ska vi se. Jag kommer inte ihåg när den serien kom. Det är ju en av Runes
i alla fall. Mm. Det är Francisca och Tora som tecknade, så var väl någon gång på tiden 90-talet, tänker jag. Eller 80. Mm. Mörgegluff, det är ju... Nu ska vi se hur mycket jag kommer ihåg av den serien. Men det är ju det är väldigt obehagligt på det viset att det är trillingarna som är väl i skogen. Och så är det ett litet gulligt, trollaktigt varelse som liksom lurar in dem ner i ett ihåligt träd. Mm. Och där nere så finns det fler sådana här små troll. Och de är ju som... De har lurat ner ungarna här för att bamsungarna ska bli mat till den här monstret, Mörgegluff, som bor här nere. Och tydligen äter de här små trollen på en återkommande basis. Mm. Och sen är det ju Bamse och Skalman och Liskut som måste försöka rädda barnen därifrån. Och till slut... Inte för att spoila, men det gör de ju. Men i slutändan, så hur gör... Inte för att spoila, men nu gjorde jag det ändå. Ja. Så de klarar sig. Det är ingen karaktär dör. Men i slutet så, ja, hur gör vi... Vad gör vi åt det här monstret som äter barn och de här små trollen i underjorden? Vi får sätta upp en skylt så att ingen ramlar ner igen. Och så går de hem. Men Mörgegluff är kvar. Det är ingen som egentligen har fixat något problem, utan den där fruktansvärt obehagliga saken som bevisligen äter små djur och barn finns fortfarande kvar. Det är inte sånt jättebra slut. Mm-hmm. Och, men där har ju du en uppgift nu som manusförfattare. Du kan ju ta tillbaka Mörgegluff i serien och ge honom det straff. Jag ser på dig att du vill ge honom. Det är jätteroligt att du säger det, för jag tror vi precis hade nördat med en kompis om det här gamla Mörgegluff-serien. Liksom att den fick ju aldrig något ordentligt slut. Och den har förmodligen traumatiserat massvis med barn som är vuxna. Och sen nästa dag så får vi hem en Bamse-tidning. För att vi prenumererar såklart. Och i slutet så ser man nästa nummer. Mörgegluff del 2. Då är jag kommer inte ihåg vem som skrev manus. Men då har de... Det här var nog förra året, tror jag. Jag tror det. Så då är det någon annan manusförfattare som kanske kände likadant att den här historien är inte över. Så då släpptes en serie som faktiskt där de går tillbaka dit till de här små... Mm. Nu ser jag trollen för mig, de har ett namn, jag kommer bara inte ihåg vad det är för någonting. Mm. Och de faktiskt, jag behöver inte berätta vad den handlar om, men den får ett lite mer wholesome slut än vad den fick för 20-30 år sedan. Mm. Så någon annan har uppenbarligen tänkt som någonting måste ske med Mörgegluff, han kan inte få vara kvar där. Mm. Det kanske var, nu vet jag ju som sagt inte vem som skrev det, Måns, men det kanske var någon som var barn och läste den där och har tänkt på det varenda dag. Sen den serien släpptes att nej, jag kan inte sova vetandes att Mörgegluff fortfarande äter små saker nere i underjorden. Mm. Så där har vi, om det är någon annan serie som vi känner att den här fick inget ordentligt slut, då kan ju vi se över möjligheten. Kan vi skriva en fortsättning så här 20 år senare? Mm. Nej, men så här är det ju. Jag jämför med två olika tv-serier som jag har haft lite koll på i livet. Dels Seinfeld och dels Simpsons. Oh. Det är ju också två serier, det var ju komediserier som började göras på 90-talet. Och ju längre tiden gick, desto fler av de nya manusförfattarna var ju gamla fans. Mm. Var ju folk som själva sett väldigt intensivt. Oh. Och nu är ju Simpsons och jag håller på i över 30 år. Det kan ju vara människor som har sett det här varje dag i hela sitt liv. Och som nu får möjligheten att stiga in i the writer's room. Ja. Och nu får jag göra vad jag vill med de här figurerna. Och då har det alltid retat mig att man inte har berättat mer om den här figuren. Ja. Eller det har alltid retat mig att den där tråden hänger och dinglar. Mm. Manustråden hänger liksom och dinglar i luften. Nu ska jag komma in och knyta ihop den. Det är ju samma läge. Ja, alltså man tänker... Det blir lite av en superpower liksom det här också. Liksom att man... Vi kan tekniskt sett liksom, spinna vidare på saker som vi tyckte om när vi var små eller som vi tyckte kunde bli bättre eller något sånt där. Så det är ju hisnande att ens tänka på egentligen när man har läst serien i hela sitt liv. Jo, ja. Och det gäller inte bara för er, det är ju flera av
Bamses författare som tänker precis så här. Vet jag nu äntligen. Ja. Bamses kusin Texas, ja, som dyker upp i några tidiga nummer av tidningen, jag tror redan 73, ja, dyker han upp, och sen så glömmer Rune rätt mycket bort honom. Men sen har ju andra manusförfattare kommit att tänka, ja, på att vi kanske vill veta mer om Bamses Villa Västern kusin. Exakt. Ja, ja. Nej, det finns ju massvis som man liksom, och i och med att Bamse är känd för sin liksom, den serien har ju väldigt bra kontinuitet när det kommer till med historier. Karaktärer som introduceras för 20-30 år sedan kan komma tillbaka nu i så fall. Exakt. Det var ett annat och jättebra exempel på det. Det var ju i år så släppte de en serie. Det är faktiskt får träffa en av Lille Skutts systrar. Som vi såg. Han har ju, officiellt så har han ju 6 syskon. Happe en av dem. Mm. Och han hade ju 2 systrar också i den första i den scenen. Det har vi sett i en serie som handlar om Lille Skutts barndom. Ja. Precis, och den, väl så började liksom en, ja, precis, fin, en gammal Bamse extra där man får se hur både Bamse och Lille Skutt kommer att lära känna varandra. Och då ser man en hel hög med syskon som Lille Skutt växte upp med. Ja. Så, om vi ska vara riktigt noga så tror jag den Bamse extra som du refererar till, den samlar nog ihop tidigare äventyr. För jag tror att de här scenerna från början presenterades i den reguljära Bamse-tidningen. Så är det nog. Men det var bara en liten randanmärkning. Yes. Precis. Och i den serien så får man ju då säga att Skutt har fler syskon. Och många av oss som läste den serien nu satt ju faktiskt och undrade, men vad hände med dem sen? Ja. Varför får vi inte veta mer om dem? Och jag tror att det var skälet till att Happ dök upp på nytt. Och det typ, jag vet att när Happ dök upp, jag blev ju lyrisk för det. Jag älskar ju när sånt händer, liksom att det där från way back when liksom är nu relevant igen. Det är jätteroligt liksom, och att få träffa Happ då. Jag tyckte mycket om Hipp och Happ när jag var liten, just för att jag, i och med att de såg likadana ut, så trodde ju jag, antog jag ju att de var tvillingbröder. Så då relaterar man lite extra till dem, och de kommer väl från samma kull. Ja, precis. Så de är väl någonstans tekniskt sett. Tekniskt är de ju sjulingar. Ja, precis. Och så det var jätteroligt när Happ fick vara med i ett nummer. Och nu, när vi, för någon månad sedan när de släppte den här med Hoppla, heter den systern, så blev jag, är det Hoppla? Har de tagit tillbaka Hoppla? Jag vet att jag ropade på dig och liksom, kom och titta! Kolla vad de har gjort! Så det var Delar du den här entusiasmen? Blir du lika glad? Ja, säga Hoppla? Ja, absolut. Jag gillar när man utvecklar vidare på karaktärers bakgrunder och sånt där. Och jag gillar när det har liksom vikt och betydelse även senare. Och som sagt, det här är ju liksom en outforskad del av Lille Skutts karaktär. Att han hade väldigt, väldigt många syskon. Som man knappt har utforskat alls sen det introducerades way back. Så det är jätteroligt att se de här syskonen liksom ploppa upp lite här och var nu. Som är liksom bättre sent än aldrig, men det är ju liksom en viktig del av hans karaktär, att han kommer från en stor familj. Men vi får ju egentligen inte se det nu då, när han är vuxen och inte träffar sina syskon. Ja, så jag hoppas att man får träffa fler syskon från honom, för att det är, jag menar. Och återigen, det här kan väl ni se till? Vi har ju den makten. Vi har den makten! Och det var det som var roligt också när vi upptäckte att Hoppla hade fått var med i en serie. I den serien, de har ju ingen personlighet, barnen, hans syskon, i när de introduceras. Men i den här med Hoppla, då framstår det att hon är lite hon gillar att skämta. Och lite retsticka. Ja, och just då höll vi på med ett manus som redaktionen hade frågat om vi kunde skriva en serie om som utspelar sig när Lille Skutt är liten. Och då fokuserar vi på att hans syskon, vi tar med hans syskon, därför att det är en stor del av det han var liten. Det är svårt att skriva en serie om Lille Skutt när han var liten utan att ta med att han hade massor av syskon. Och då gjorde vi så att
ja, men kan vi inte göra så att vi ändrar lite grann på det här, i det här manuset, så att Hoppla framstår som lite av en skämt och retsika här också, så att det, vi bygger på den kontinuiteten. Vi ser till att den personligheten hos henne får synas igenom även i våran serie. Så det var ju jättebra timing att den där dök upp i brevlådan. Precis. Mm. Du sa det som hastigast tidigare, att i nuläget så har ni fått 3 manus upptecknade och publicerade. Yes. Och vi nämnde alla namnen på det tredje. Det var Den blå regnbågen, Lille skutt blev utelåst och... Sen har vi, vad heter det? Virrigt värre Lille Sixten. Den är inte publicerad. Den är inte publicerad, nej. Men Alla vargar är tjuvar. Den är Alla vargar är tjuvar. För Virrigt värre Sixten med flera är i den så kallade pipen. Yes. Det kommer ju fler under 2022 och när det här släpps så är ju året 2023. Då kommer det ju ännu fler äventyr signerade tvillingarna Arvidsson. Jo, ja. Ja, det är alltid så här liksom, när man får hem ett nummer liksom, att man, efter man läst tidning så kollar man liksom, vad är det nästa gång? Okej, det är inte någon av våra serier som är det. Okej, men det är bra, det är okej, det är quick. Okej, men det är så här, det är alltid lite pirrigt när man får hem ett nummer, för vi vet inte när det släpps. Nej. Så, men då blir det liksom en liten överraskning när man får hem de här i brevlådan. Och, ja. Så det är lite kul. Mm. Det är bra att inte veta också, för det är roligt med överraskningar. Ja, precis. Är det någonting vi inte har sagt som ni tycker är viktigt att få fört till protokollet? Har vi pratat om hur era manusprocesser ser ut? Har ni hittat någon metod? Du nämnde det att flera gånger har det varit på redaktionens anmodan, alltså att de har kommit med ett tema till er. Ja, det är väl lite så. Ibland när man är ute och promenerar eller något sånt där, så kan man liksom få en idé. Det här kanske kan bli en serie. Och då har vi ett Word-dokument där vi skriver ner så lite lösa idéer. Liksom, det här skulle kunna hända, det här skulle kunna hända. Så har vi det där och så ligger de där tills vidare. Precis, det är liksom en marineringsprocess där. Man får ofta ett korn av en story som man sen skriver ner, vad som inte ska glömma bort den. Och sen när man har glömt bort den så går man tillbaka och kollar in i dokumentet och med nya ögon så kan man läsa igen det. Jaha, ja den där, den. Ja, men nu vet jag hur det här skulle kunna gå vidare. Mm. För man behöver ibland få lite avstånd från storiesen för att, liksom, ja, för att de ska ta sig någonstans. Vi fick förfrågan lite löst där, liksom att vi skulle, att från redaktionen där de säger att de skulle behöva en julserie. Och vi liksom, oj, vi har ingen julserie på lager. Så det var tungare att säga att vi kan inte komma på någon just nu, tyvärr. Men sen strax efter att vi hade tackat nej så... Fast i och för sig, man tittade där i dokumentet och den här står, vi hade liksom en idé nedskriven. Den hade man, om man kan göra om den till att den utspelar sig vid vinter. Och man kan klä om den till en julserie om man bara ändrar på det här elementet och det här elementet. Så, ja, men den kan funka. Mm. Så kan en process se ut. Men det beror också liksom på vilken typ av kornet består av. Ibland, om det bara är liksom en liten kort serie så behöver det inte vara så mycket till process. Men annat än att har man läst Bamset när man var liten, då har man liksom ganska, liksom, dramaturgin och språk som ganska installerat i hårdvaran, så att säga. Så det går... Man kan liksom se framför sig vad skulle hända i det här fallet. Ja, precis. Ja. vad skulle husmusens reaktion vara i det här scenariot? Och sådär. Exakt. Med andra ord, det låter på er som att det kommer att komma ännu fler serier signerade. Ja. My och Mimmi Arvidsson framöver. Hemskt gärna. Oh ja. Ja. Ja, det skulle vara roligt. Och vi har ju lite på lager som vi jättegärna vill presentera fram så småningom. Nu har vi ganska späckat schema fram till februari. Precis. En som skriver klart precis. Och sen har vi någon som ska vara klar till november, december. 1 november. Ja, så var det. Och det är den där julsagan. Ja. Nu har vi precis skickat in spoiler, Lill Nöffe kommer bli kär i ett framtida serie. Så
Ja, det har jag förstått att det kommer att bli en fortsättningsserie. Ja. Det finns mycket att berätta om Lill Nöffe och hans inre liv. Det, tydligen. Och Lill Nöffe har ju inte varit en av de här karaktärerna som har varit liksom ens på kanske min 10 topplista över favoritbamsekaraktärer. Men efter att ha skrivit den här historien, då fasen, Lill Nöffe är en ganska jäsig kille ändå. Ja. Det är roligt det där med favoritkaraktärer. Det var någon gång på 80-90-talet som de hade en omröstning i tidningen. Mm. Där läsarna fick skicka in vilka som var deras favoritkaraktärer. Med Bamse och Minihopp och Skalman i toppen, vill jag minnas. Men jag och min äldste son, vi har haft mycket roligt åt att Knocke fick 2 röster, men Smocke bara en. Nej, men... men... Åh, gud! Stackars Smocke! Rättvisa mot Smocke! Man tycker synd om Smocke. Eller om det möjligtvis var tvärtom, men att någon, uppenbarligen tycker någon att den ena är bättre än den andra, då är de ju ganska svåra att skilja åt, tänker jag. Ja, det måste nästan, i och med att det är barns röster, så misstänker att det är en färgpreferens. Ja. Det är fler som gillar blå mot rosa eller tvärtom, något sånt där. Det här var min första tanke. Kan det ju vara. Men liksom fortfarande... Men det är som att gilla Bull lite mer än Bill. Ja, exakt. Eller Dupont, lite mer än Dupont. Ja, men den ena har ju lite så här... Utsvängning på mustaschen. Så kanske någon som tycker, ja, men det ser lite stiligare ut ändå. Ja, Dupont är det väl som har... Dupont. Dupont har liksom nästan en D-formad mustasch. Ja, och Dupont har med lite fantasi då, en T-formad. Ja. Och väldigt mycket fantasi, ser vi kanske lägga till. Mm. Yes. Bra. Det är så man kommer ihåg det. Ja, nej, men detta med Knock och Smock tycker jag är som mest en rolig detalj. Ja. Men hörrni, är det lite grann som man skulle kunna göra samma sak med er ju? Föredrar Mimmi framför mig? Ja. Alltså, för ni är väl ungefär som Knocke och Smocke. Alltså inga jämförelser i övrigt. Men i och för sig. Gillar man hatt eller gillar man keps? Det är nästan dit man får... Ja, men exakt. Så liksom blir vi hattar och mössor igen då. Precis. Nåväl. Mimmi och Mia Arvidsson, manusförfattare till Bamse. Tack för att ni ville höras i Bamse-podden. Världens starkaste podd. Ja, men tack för att vi fick vara med och Bamse-nörda. Ja, det har varit jättekul. Jag har en känsla att vi kommer att fortsätta nörda när inspelningen är avstängd. Hemskt gärna.